Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian igen. Jag ska gå igenom derivatan av exponentiell funktionen y är lika med a upphöjt till x. Och egentligen det ser ut så här. Y är lika med c, alltså konstant eller ursprungsvärde. Det betyder a upphöjt till x. Det vill säga a kan inte vara 1, annars är det ingen förändring. Okej, och a är förändringsfaktor om ni kommer ihåg exponentiell funktionen som ni har gjort. Och i förra avsnittet så lär vi också om c. C multiplicerar med e upphöjt till x. Och e är rationellt tal, irrationellt tal. Okej, det är en konstant. Okej, och vi gick igenom om naturliga tal, eller naturliga logaritmen, skulle jag säga. Så att om vi har till exempel 5, det ska vara lika med e upphöjt till ln av 5. Den som vi har lärt oss i förra avsnittet då, om ni kommer inte ihåg det, så titta på min genomgång. Om naturliga logaritmer. Okej, varför vill jag påpeka den? Därför till exempel, jag har y är lika med 5 upphöjt till x. Den här femman kan jag omvandla till y upphöjt till ln av 5 upphöjt till x. Det finns också en lag som säger så här, potenslag, a upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till x multiplicerar med y. Och det är det som jag har gjort här nu hittills. Och vi vet att om vi ska ta om vi har f av x är lika med e upphöjt till x, då har vi f prim av x är lika med e upphöjt till x. Men om vi har f av x är lika med e upphöjt till kx, då har vi f prim av x. F prim x är k e upphöjt till kx. Det var den som vi hade förra gången. Så jag ska göra exakt samma här. Men jag ska bara förenkla ännu mer. E upphöjt till ln av 5 multiplicerar med x. Ln av 5 är en konstant. Det här motsvarar mitt k där nu. Okej. Så det skulle vara y prim av den är lika med k ska gå ner. Ln av 5 multiplicerar med e upphöjt till ln av 5 multiplicerar med x. Och kom ihåg att den här e upphöjt till den här är lika med 5 som vi har gjort här. Så har vi e prim är lika med ln 5 multiplicerar med a upphöjt till a. 5 upphöjt till x. Vi ska ta en gång några exempel till. Vi ska ta den som de har i bok. Så har vi y är lika med 7 upphöjt till x. Det vill säga, kan vi säga att 7 är e upphöjt till ln av 7. Okej? Så har vi y är lika med e upphöjt till ln av x. Nej, ln av 7. Förlåt. Upphöjt till ln av x. Så har vi e upphöjt till ln av 7 multiplicerar med x. Så ln av 7 är vår k. Så y prim av den är det här. K ska gå ner. Ln av x multiplicerar med e upphöjt till ln av x multiplicerar med. Varför säger jag x? 7 ska det vara. 7 multiplicerar med x. Men den här är exakt samma som 7.
Så har vi i prim. Oj. Eliga med. Ln av 7. Multiplicera med 7 upphöjt till x. Ska vi titta några till. Så att, med kono då. Till exempel y. Eller riktar en annan penna. Y är lika med 7 upphöjt till 2x. Enligt er bok. Så har vi. Det låter för mycket där uppe. Ute menar jag. Det här kan vi säga att vi har 7 upphöjt till 2. Det är samma sak som e upphöjt till ln. 7 upphöjt till 2. Men vi har också en lag i naturliga logaritmer som säger så här. Ln av x upphöjt till p är lika med p ln av x. Så exponenten kan gå ner. Så har jag e upphöjt till 2. Och det visar med ln av 7. Så att om vi använder här nu då så har vi e upphöjt till 2. Ln av 7. Multiplicera med x. Och förut så har vi också i prim. I är lika med i upphöjt till kx. Och i prim på den är k multiplicera med i upphöjt till kx. Och det här är vårt k just nu. Hela den där. Så har vi i prim är lika med 2 ln av 7. Multiplicera med e upphöjt till 2. Ln av 7. Multiplicera med x. Men den här hela den här är 7 upphöjt till 2. Så har vi e prim är lika med 2 ln av 7. Multiplicera med 7 upphöjt till 2. Multiplicera med x. Om vi ska generalisera nu då så har vi så här. I är lika med a upphöjt till kx. Då har vi i prim är lika med k multiplicerar med ln av a. Ska vi kolla en gång till. Ln av a, ja. Multiplicera med a upphöjt till kx. Som ni ser här nu. Har vi i är lika med c multiplicera med a upphöjt till kx. Så har vi i prim. Alltså bara c multiplicera med k. Multiplicera med ln av a. Multiplicera med a upphöjt till kx. Var noga att skriva kanske de här multiplikationen här. Eller. Den här kan man räkna ju. Men den här mellan dessa och a. Mellan ln av de andra kanske det. Man ska nog att skriva. Eller ja, multiplicera det. Multiplikationstecken. Så att man blir inte förvirrad när man räknar. Ska vi ta några exempel nu då. Här. Temperaturen i grader. Celsius. Hos drycken. En termos efter 3 timmar beskrivs av funktionen. Har vi där. I är lika med 85. Det blir 0,92. T. Upphöjt till T. Hur snabbt sjunker temperaturen efter 2 timmar? Snabb betyder hastigheten. Så vi måste ha I prim. I prim. Så har vi C som är 85. Så har vi K. Det vet inte. När vi har bara ett K där. Det behöver vi inte ha. Men vi måste ha ln av a som är 92. Vi måste använda här. Ln av 0,92. Multiplicera med 0,92. Upphöjt till t. Så om vi vill veta hastigheten efter 2 timmar så har vi 85. Multiplicera med ln av 0,92. Multiplicera med 0,92 upphöjt till 2.
använda mina räknare nu då. Så har jag 0,85 multiplicerar med ln av 0,92. Multiplicerar med 0,92 i kvadrat. Och det ska vara, den sjunker cirka. Vi fick negativ 5,9988. Eller cirka. Negativ 6. Vad heter det nu då? Timmar. 6 grader Celsius per timme. Så den sjunker. Den negativ visar till oss att den sjunker 6 grader per timme. Finns en till. Ett till exempel. Vi skulle derivera, säger här. Y är lika med 250 multiplicerar med 2 upphöjt till 3x. Vi måste använda den här då. Så har vi y prim är lika med c först 250, stannar där. K är 3 och sen ln av a som är 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 3x. Egentligen, man kan räkna den här. Men jag skulle inte göra den, jag skulle bara räkna de där två inuti. Den där två första, så 750 multiplicerar med ln av 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 3x skulle jag göra. Om jag vill ha exakt. Men om jag vill ha närmare värde så ungefär 750. Multiplicerar med ln av 2 är 519,86. Multiplicerar med 2 upphöjt till 3x. Eller man kan omvandla den till 520. Multiplicerar med 2 upphöjt till 3x. Men den här heter exakt. Så det beror på vad är frågan. Om de säger exakt, ni måste svara på det här exakt. Om det är närmare värde. Så jag hoppas att ni har lärt er lite. Det är andra saker som händer kanske i den här kursen redan. Och jag hoppas att du kommer att titta också på de uppgifterna som du har fastnat. Därför kommer jag att göra alla uppgifter i boken. Lycka till!